Känner du Anna Maria Maracas ifrån Hackas? Det snickas och snackas om Anna Maria Maracas ifrån Hackas. Hon har en mage, hon en jättemage har hon. Aha. Närmaste skiktet i vår atmosfär runt jorden är vår troposfär. Luften som vi alla behöver, men ovanför molnen om man flyger där över, så känner vi där lite andningsbesvär, eftersom luften är tunnare där och kallt är det allt högt uppe där i skiktet som kallas för stratosfär. Jag ska bygga mig en elbil, tantpedant, för det vet jag att jag kan. Det är sant, med en skarvsladd som räcker flera hundra mil. Den ska bli min och ska bli jättefin, min sak. Sen kanske du vill bygga dig en elbil, tantpedant, för det tror jag faktiskt att du kan. Med en skarvsladd som räcker flera hundra mil. Smala smärta farbror Bert har fått en sticka i sin stjärt. Han depp och deppa hela dagen, men nu är han riktigt van. Nu undrar du hur farbror Bert har fått en sticka i sin stjärt. Ja, det ska du få svaret på, för det gick till som så. Han skulle spika väggpanel, men råkade spika lite fel. Han spika. Ge mig luft var det första jag begärde och det främsta jag behövde för att klara mig i livet. Nu är jag här mitt i världen och skriker. Ge mig luft, det gäller mig eller dig, alla växter, djur och fiskar i livet. Vi säger nej till parfym och avgasser. Låt gå då, sa gäddan, jo då, jag får väl smaka på din lilla tå då. Åligen vad det var äckligt, ja verkligen, och så förskräckligt. Nej men nå då, hur ska det gå då, vad ska jag få då? Sa gäddan, jo det lite gäddan, jo det lite gäddan, jo då. Jaha, fru Larsson, hur har vi det? Skulle vi vilja rulla in, jag menar gå in i allrummet och dricka lite kaffe så vi får vara med på lite allsång? Vad säger fru Larsson om det, va? Stopp, flicka lilla, jag hör inte illa, skrika i mitt öra. Du väl slänga mig, slänga bort mig hur som helst så där. Nej, inte ska du väl slänga mig, va? Hörru, slänga bort mig så. Nej, inte tänkte du slänga mig, du bara ville lura mig lite grann. Jag trodde du skulle dänga mig bara så där, putsväck i en säck. Vet du vad, vad som hände igår? Det kom en kille in på dagis, han ville vara med. Och vet du vad, vad han gjorde igår? Jo, han vände hela dagis upp och ner. Han hette sluta bråka, sluta käfta, för nu ska vi äta kräfta och ha jättetrevligt med varandra så som alla andra. Av med skorna, hugg i klorna, skippa talet, av med skalet, sug i skallet som går, så du den goda saften får. Det är besvärligt, så förfärligt, inte lätt att äta sig mätt. Det är så löjligt, stort och möjligt att få ut något ätbart ur den man måste. Men mamma, vad du har långa bröst. Långa bröst? Jag? Ja. Mammas bröst är så långa.
jordens allra bästa restaurang. Flisk och slask, smak och smask, en förmask. De flesta som testat vår restaurang tycker flisk och slask smakar smaskens. När människorna äter mat på restaurang blir det flisk och slask som smakar smaskens. För en mask det slänger de till oss i våran restaurang. Vi tycker flisk och slask smakar smaskens. Ja, festen är inledd och jag där grymma skinhead är jättecool. För jag har ingen pistol, man ska vara mjuk och fin när man är maskulin. Jag gillar svart som vit, de släpper samma skit. Restaurangmatgästerna har avslutat sin nedbrytande mask och dans. Blir maskarna spice och de andra resterna till uppbyggande nyttan någon annanstans. Det tar den lilla gröna cellen, sköna Ellen, hand om i sin kolossala syrefabrik. Tack vare den lilla gröna cellen, sköna Ellen, finns det så många gröna ställen för dans och sång och romantik. Jag är som himmelens putt, för ingen vill vara bredvid mig. Jag har bara mig själv att kalasa med i min ensamhet, jag vet. Ni tror jag släppt en prutt, för ingen här vill vara nära mig. Jag fattar ingenting, ni nobbar mig för en surströmming. Ta din burk och gå någon annanstans, och var ni snacka strunt. Nej, nu ska jag faktiskt bjuda laget runt. Ha! Man blir så himmelens glad. Vill du sätta dig här hos mig en stund, för jag vill göra dig glad och trygg. När jag såg dig bli ledsen kom jag underfund om att någon kanske har varit stygg. Har du någonting du vill säga mig, så ska jag lyssna och bry mig om. Är du rädd, är det något som skrämmer dig, så ska jag skydda dig, skynda kom. Tord slog alla tidningssuperrekord. Han tävlade med sin skugga i trappen. Han sprang i kapten. När tidningssuperrekord slog alla tidningssuperrekord. Och är han fast i all hast med handen i vårt brevinkast. Tjabba! Vi finns här.
minnas att ni hade en tro på oss, på oss. Ni måste tro på oss. Vi ställer inte till med något. Mellan Storberget och Lilla Träsket hugger vimla tag i himlafästet, gungar över gran och tall och störtar mot ett vattenfall. Lyfter Jenny Ulla, säger att de är så gamla för att klä ut sig och leka som vill. Men om man nu tänker efter så är det det de gör nästan varje helg. Med klänningar och smink står mamma och svamlar i timmar fram till spegeln kan hon stanna och bli. Och pappa provar slipsar som passar fina fäser. Ja, det är det de gör nästan varje helg. Känner du